Ja, varsågod Olle. Kasta bara. Upp för hela trappan. Där har vi den. Det är helt overkligt. Den tar oss till mål. Men helt otroligt. Alltså 100 000 prenumeranter, ja, är ju fantastiskt på kanalen. Det är otroligt. Nej, men grabbar, jag ska gå nu. Ni får ha så bra. Ja, det är bra. Wofty. Nej, men hallå där och välkomna tillbaka till succékanalen Fotbollstuben. Idag ska vi, Olle Rasmus, spela lite fotboll, men inte som man vanligtvis gör. Nej, det stämmer alldeles korrekt. Kolla vad vi har här framför oss. Detta är någonting redaktionen har tagit fram. Som ni ser så har vi väldigt många olika sorters fotbollsutmaningar här. Galna utmaningar. Ja, verkligen. Otroligt. Ja. Vad jag också har här, det är en tärning. En tärning? Amen. Två. Okej. Okay. Och vad är det? Fotbollsgolf. Otroligt. Och vad ska vi göra nu då? Ja, vi ska sappa iväg till första hålet. Ja! Fotbollsgolf! Fotbollsgolf! Och vad passar inte bättre att börja i en luftballong? Ah! Ja, och tia off härifrån så att säga. Kasta så långt mot målet eller hålet då, som möjligt. Ah! Lägg om. Kasta nu då! Ja, varsågod Olle! Kasta bara! Kasta så långt! Okej, då är det min tur. Men det där är bra! Men okej, då åker vi ner, landar och sparkar vidare. Otroligt. Ja! Ner med oss! Ner! Micke, otroligt! Hallå där! Väldigt omärklig handskakning, men okej. Blickar här emellan. Härligt ju. Där är boll. Ligger. Ställ er där. Okej, ja. Nu. Olle, du har ju där långt till höger. Nu. Ja, vi... Jag tänkte på det. Var är flaggan? Vad ska jag säga? Är den ditåt eller ditåt? Eller... Jag trodde du såg den från ballongen. Det var därför ni fick en sån bra start för att kunna se den som är bakom kullen. Flaggan är bakom kullen. Okej. Okay. Fokus, Olle! Buskar! Vad är fuskar? Det, nej, buskar! Jaha, det är massa buskar där borta. Det... Jag ska. Aj. Och jag skruvar runt där. Det är stiligt tycker jag. Det är bra, ser bra ut härifrån. Tredje försöket. Sabotage! Du förstörde för att bollen låg. Domaren, vad säger vi om det? Fin kille. Det var väl här då. Rasmus har fördel för han ligger bättre till. Därför börjar Olle slå sin boll. Otroligt. Varsågod. Tack. Vänta på min signal. Jag är livrädd. Skärp nu, kom igen nu. Fokus nu. Ah, den kommer igenom. Den kommer igenom helt okej. Okay. Den ligger i höga gräset. Ja, men det är lite för mycket åt höger kanske. Skål. Eller? Ja, men det är bra. Det där tycker jag är starkt ändå. Ja. Vad säger du om? Förlåt? Du kan bättre. Men titta! Rakt på ju. Olle, du ligger längst ifrån, även om du varken vill eller inte. Varsågod och börja. Oj, det här är viktigt. Nej! Tog upp. Tack. Det är en putt. Puttspark. Nej. Ja, det är för löst och det... Eftersom vi ska efterlikna golfen så likt som möjligt så kan du har rätten att vrida på målet så att man kan göra hål mål från alla håll. Okej. Där ja. Ja. Jo! Så glad är det för mig. Starkt gjort. Otroligt bra. Där var den. 6-5, då leder alltså jag. Man ska ha så få som möjligt. Otroligt, ja. Väldigt, väldigt jämnt. Ja, då går vi vidare till nästa bana. Det gör vi. Ja! Otroligt. Sådär ja, då står vi här utanför Tele 2 Arena. Det gör vi. Ja, det är alltså en par 4-bana vi ska köra här.
Och ja, hur går det till? Det vet jag inte. Vi väntar på domaren. Där är han ju! Ja. Glider ner här. Här ska vi skjuta ifrån. Ja. Upp för hela trappan. Nej, upp för hela trappan. Upp där. Checkpoint. Ah, det kommer bli svårt. Checkpoint. När ni ligger där uppe med bollen. Va? När bollen ligger uppe på checkpoint. Mm. Ska ni ner mot green. Ner till green. Okej, okay, där borta alltså. Okej, okay, så det är någon slags någon slags U-vändning där uppe, eller vad ska man säga? Upp och ner! Det här ska jag ta. Åh! Nej! Jo. Ska du det? Ja, jag tänkte det. Golftägg är viktigt i både golf och fotbollsgolf. Varsågoda. Filma här nu, för nu är det viktigt. Nu sitter den. Olga, kom igen nu! Oh, ja! Upp med den där! Woo! Ja, men... Ah, det är för dåligt. Vänta. Snälla, stanna nu! Vänta! Ja, men det är fint ändå nu. Ja, det är... Kunde fått en bättre träff. Ja, ja, det är bra. Fokus nu. Öppna. Det fixar du. Där har vi den! Ja. Ah! Där ja! Alltså, och jag firar med där också. Ja! Det är en fin kille. What? Ja, så där ja. Ja. Där, kolla. Där ligger den och väntar. Det är starkt gjort. Superbra. Sapp. Ja, dock din andra spark. Det här är min andra spark. Ja. Ner mot mål. Åh, lite lätt imponerad måste jag säga det. Ett jävla skott istället. Oj, oj, oj. Zapp! Åh, det kändes som mycket skruv. Soptunna. Soptunna. Varsågod. Otroligt. Oj, oj, oj. Åh! Åh! Ytterskruv, eller vad blir det? Ah, det är så nära. Det är så nära. Nej, vi fortsätter. Kom igen, fokus nu. Okej, så ställningen är så att det här är mitt fjärde skott. Du har ju ditt femte skott. Ja. Efter mig då. Det är ju katastrofalt uselt om inte den lyckas. Ja, jag håller med. Det är hårt slag där, men okej. Okay. Ja. Tack så mycket. Olle, tappa dig. Ställ dig här. Vadå? Vadå? Ja, men... Nej! Jag gick utanför! Oh! Nej! Du skämtar! Här försökte jag vara cool och så missar jag! Men jag uppskattar det. Jag, vad är det som... Vad är det du brukar... Ah, vad är detta för? Ah, jag vet inte. Åh! Oh! Oh, den styr sig! Så ju! Kolla den. Ja, det där målet... Oj, variant! Åh! Oh! Oh! Då har vi den. Starkt! Ja. Fint, det här gillar jag. Det uppskattar jag. 10, 11. Ja. Totalt då alltså. Inför den tredje och sista banan. Det är helt overkligt. Den tar oss till Så där jag på plats för den tredje. Välkommen till tredje hålet, målet. Och sista. Här har vi också en checkpoint. Det kommer bli svårt. Va? Vattenhinder. Två gånger vattenhinder. Oj, är det, oj. Och det går ut på så, antar jag nu. Nej, men jag vet hur man gör. Off-camera. Okej, så det här går ut på att man skjuter den här bollen över den här bron då. Man kan om man vill chippa över eller slå rullande över bron till checkpointen. Och därifrån slå över dit. Oh. Andra sidan vattnet, där borta har vi målet. Oj, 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 det är en par fem va? Par fyra. Par fyra. Otroligt. Overkligt, ja. Tycker du kanske? Ja. Okej, och då börjar jag alltså. Det här är otroligt spännande. Det gör du. Som vanligt, du vet vad du ska göra. Jag vet vad jag ska göra. Jag ska lyckas. Vill du att jag ska lyckas? Ja, men det hade varit trevligt. Då vinner jag hela den här utmaningen i den här videon. Och... Ja, men... Förlåt. Tid. Du tog tid på... Och ni vet vad som gäller där hemma. Ja, men... 13 sekunder skitsnack. Ja. Nu är det över. Åh, det är perfekt, eller? Aj. Fortsätt! Nej! Åh! Ja, den är där. Zapp. Åh, titta där ja! Tjusigt ju. Otroligt. Ja, nu ska jag köra på taktik här va. Jag passar den snarare lite längre ifrån så den ligger precis där jag vill ha den när jag senare ska skjuta över. Jag tänker att jag gör samma sak. Okej. Okay. Ja, men det där är perfekt. Det där är perfekt. Tyck ändå! Rasmus, skott 4. Oh. Olle, skott
3. Det är så viktigt. Ja, ah, den är bra. Åh! Oh! Men den är över, det är det viktiga. Det är jättebra. Skillnaden är att jag måste skjuta lite skruvat, ja. Lite skruvat. Och det här är viktigt, det är final här, det är viktigt. Jag vet, det är hemskt. Okej, Olofs tur. Oj, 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 Olle! Åh! Aj, aj. Åh, nej, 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 vattnet! Alltså varför ska jag bänka på i vägen? Den åker ner i vattnet! Bänk! Du måste ju hämta den. Aj, aj. Vänta. Aj. Vad gör domar nu? Vad håller du på med nu? Vad håller du på? Vad gör? Aj, skorna är. Aj. Aj. Vad håller han på med? Han är inte riktigt frisk. Vad är så? Där har han bollen. Där har han bollen. Ja, fint. Ja, fin han är. Stark. Ja. Ta med en blomma också. Alltså, den mannen är så fin. Ja, titta. Den ligger här redo. Viktigt att säga att detta är en pliktfri dropkick. Okej. Och om du gör det på första försöket, då är det faktiskt så att om inte jag sätter mitt första därifrån, då vinner du allt. Otroligt. Otroligt skulle jag säga. Helt overkligt. Ja. Wafty bomb. Varsågod då. Ja, blomma. Ja. Oh. Kanske. Fint. Ja. Ja. Mm. Fint och otroligt. Lite äckligt. På samma gång. Varsågod. Det blir en scoop här. Nu kör vi. Wow, scoop blir det. Åh, viktigt här nu. Jätteviktig scoop. Det där är nära. Gå in direkt. Men, bra försök. Ja, väldigt bra försök. Jag är nöjd. Oj, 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 så viktigt. Där är den! Ja, det är starkt. Ja, tyst låten. Okej, starkt gjort. Du satt alltså den mycket bra. Men, tack så mycket. Men grejen är så här. Sätter jag min nu, då vinner jag allt och vinner hela videon. Woo! Det är kul för dig. Min gissning är att du vill ha målet pekat mot din boll. Bollen? Nej, jag vill ha pekat uppåt, ditåt. Du får som du vill. Ja. Ja, lite specialare på G. Golfspecialare. Aj, aj, aj. Den missar han. Kom nu. Vad ska jag göra nu då? Det här. Nej, det finns inte. Det finns inte. Det finns inte. Ja! Den! Olle, vad säger du? Nej, det är det värdig. Förlåt. Tackar. Oj. Bort får de inte glömma att göra nu. De får inte glömma att släppa en kommentar här nere. Nej, det får de definitivt. Ni får inte glömma att lämna en kommentar här nere för vad ni vill se oss göra i den här serien. Otroligt. Glöm inte att lämna en like om ni gillar videon heller. Ett stort tack för 100 000 prenumeranter. Ja. Vi ses på återseende. Ja!